Hello fellow Elevita fans and trade fans as well. Yesterday I didn't upload anything because I was too tired and busy. I'm sorry for that. But today I will upload something great. But before I show you anything, today's shootout will be YouTube user Stamsite 111. This is actually the one recording me. Say hi to the camera. Hello! Hello. Please subscribe to him because he needs more subscribers. That will probably encourage him to film his own elevators and trains someday. So, enjoy my classic train videos from Northland Stockholm. Till och med lyssna på tre bilar.
Jag såg lite grann på dörren för oss och var där, men jag vet, jag tycker att det är roligt att vi åker till på något sätt. Nu ska vi snart åka. Imorgon samma tid, men då går det inget. Nu är det stängt. Jag fick för att byta till. Jag började 14.06, men jag började 15.30. Så jag hoppar av i rotlöshet, för nu kommer det tillbaka. Thank you.
Ja,
där, för de har ju massa det går ju inte. Vi var idag.
få komma fram här och filma framåt. Ja, bara du inte går innanför dörren så går det bra. Ja. Hej. Vagnen bakom är ju inte mycket äldre än så kom den här sen. Helt annan, så att säga, utseende. Hejdå! Lycka till! Tack, tack! Det var helt märkligt att du gjorde hytta så jävla små. Alltså, smala. Ja, men det är rätt bra tänkande för att du vill inte ha utrymmet för en massa mellanhytter. Klarar den här vagnen att köra? Den kan de köra i 75, men vi får bara köra 50 nu när vi inte har ATC. Ja, no, okej. Okay. Men 75 och 80 får den gå, alltså om den har haft ATC då, men det har den ju inte nu för tiden. Nej.
Det är väl lite samma typ av ATC som normalspåriga järnvägar använder, eller hur? Nej, det är lite annorlunda på de här blåvagnarna faktiskt. Lite enklare variant, men funkar bra. Okej. Okay. Vad är signalbesked man får när den här gröna blinkar där framme? Att nästa är röd. Ah. Grön blink, då är nästa signal röd. Och vit blink, då är nästa grön. Alltså nu har en grön och vit blink de där. Men det betyder att utfarten här i galoppen är röd. Så man kan väl säga att de där små är typ en kombination av för- och huvudsignal, va? Ja, precis. Kombinerad signal. Ja. Det är ingen vision skolspärre. Vad sa du? Ja, för du lät lite glad i hatten där. Du vet inte vad. Jag ska ladda batterierna innan jag drog. Ja. Ja. Du får på Saltis egentligen. Sen jobbar jag som trafikplanerare på Marie. Jag har ansvar för det. Jag sitter i Hållet. Vi har där också. Ja. Jag har ansvar på alla kransbanorna i hela Hållet. Ja. Saltis är det färgen. Vad står sängen då? Nu så är det 28, 28, 10 håller man på att prova och bygga. Ja, vi ska stå här till 13.03 i Viggan.
Skrotvagnar som man testar att bygga om. Ja, det var nöjd. Men det är de får köra där. De ska ersätta 28 och 7 tjockbaka. De som har närmast smällen. Precis. Det blir ju åderlåtning där. Det försvann ju. Det är thank you.
senare möte. Ja. Det ska komma nu 6 över. Nej, 8 över. Thank you.
Thank you.
27 först. Jag tänkte fel här på nervägen. Jag tänkte att vi skulle vänta ett möte här. Men jag måste ju vara trött jag gjorde när jag tittade på den. Va? Jag såg inte att du har flottat på färgen. Nej, men vi... Jag trodde att någon skulle komma fort att skulle åka med igen. Ja, men de vill inte det. Nej. Vad sa du då? 27 är det här, men... Ja. Vi skulle lika gärna kunna åka tidigare. Kan jag ringa och säga det? Ja, men det gjorde de förr. Den vi har gjort en nytta av den södra änden av Arlandskjöld. Du ska inte med? Jag ska boka tillbaka. Okej, då åker vi. Ja, hej.